Så det vi ska göra nu i ett par video, det är att vi ska förbereda oss för det som kallas för binomialsatsen. Och egentligen så ska vi förbereda oss för ett bevis av den här satsen. Och i det beviset så kommer vi behöva ett antal metoder från det som kallas kombinatorik. Så kombinatorik. Inom kombinatorik så ställer man sig frågan, en vanlig fråga är på hur många olika sätt det går att göra någonting. Till exempel på hur många olika sätt det går att välja ett antal objekt ur en viss mängd. Så huvudfrågan är alltså på hur många olika sätt. På hur många sätt. Och jag tänkte illustrera med ett konkret exempel. Så vi tänker att vi har 7 stycken personer. Och jag ställer mig frågan, på hur många olika sätt går det att välja ut 4 stycken bland de 7? Så jag vill välja ut 4 personer bland 7 stycken möjliga. Nu måste jag specificera mig lite här. Jag måste tala om det spelar roll i vilken ordning jag väljer ut de här personerna. Och i det här första exemplet så vill jag att ordningen ska spela roll. Så ordningen ska spela roll. Och med det menar jag att om jag skulle välja ut samma 4 personer så spelar det roll i vilken ordning jag har valt dem. Så har jag valt dem i en annan ordning, samma 4 personer, så räknar jag det som ett annat val. Låt oss titta på ett exemplet här då. Vi tänker att vi har 7 personer som jag illustrerar med cirklar. Och så ska jag välja ut 4 stycken bland dem. Och i och med att ordningen ska spela roll så kan jag tänka att jag väljer ut dem för att placera dem i en kö. Vi kanske har någon glasskiosk här. Och jag vill placera ut dem i en kö. För i en kö så spelar ju ordningen roll. Det spelar roll om jag står först eller sist i kön. Eller om jag står på andra eller tredje plats. Så låt oss tänka här. Jag ska välja ut mina personer i kön. Och så börjar jag välja personen på plats 1. Och då ser jag att då har jag 7 olika möjligheter. Så låt oss säga att jag väljer den personen. Och ställer här. Så jag har 7 valmöjligheter. Inför nästa val så har jag redan valt en person. Och då har jag alltså bara 6 möjligheter. Så när jag väljer ut den på position 2 så har jag bara 6 möjligheter. Och enligt en princip i matematiken som kallas för multiplikationsprincipen så får jag totala antalet val här och välja ut de 2 personerna genom att multiplicera antalet val i respektive omgång. Så 7 gånger 6, det blir totalt 42 sätt. Men nu ska jag välja ut 4 personer, så i valomgång nummer 3 så har jag bara 5 stycken att välja på. Låt oss säga att jag väljer den på tredje plats. Och på fjärde plats, då väljer jag bland de här 4. Och sätter sist. Och då har jag 4 val. Och enligt samma princip då så ska jag multiplicera hela tiden för att få totala antalet val. Så totala antalet val blir alltså 7 gånger 6 gånger 5 gånger 4. Och det skulle vi kunna räkna ut här. Det är 7 gånger 6 gånger 20. Så det är 7 gånger 120. Det är 840. Så 840 olika sätt att välja ut en kö med 4 personer bland 7. Nu är det egentligen inte 840 som är så viktigt här. Utan det viktiga är hur jag kom fram till det här. Så när jag ställde upp min uppställning här borta. Och för att klargöra lite grann vad vi kom fram till så tänkte jag införa en ny beteckning. Och om jag har ett positivt heltal K så inför jag beteckningen K utropstecken. Och det här utläser jag som K-fakultet. Så fakultet. Och med det menar jag den produkt jag får om jag multiplicerar alla heltal från och med 1 upp till och med K. Och vi kommer senare att säga att det visar sig lämpligt att införa även nollfakultet. Och det definierar man som 1. Ser lite märkligt ut, men det visar sig fungera bra. Då får vi enkla fina former. Så K-fakultet. Så till exempel om jag har 4-fakultet. Det är 4
Vi tar 1 gånger 2 gånger 3 gånger 4. Så det är alltså 12 gånger 2 och det är 24. Och nu ser vi här att den här uppställningen 7 gånger 6 gånger 5 gånger 4, den liknar lite grann en fakultet. Och jag skulle kunna få den precis till en fakultet om jag förlänger den här. Så det jag gör här är att jag förlänger med 3 gånger 2 gånger 1. Ska jag förlänga då får jag givetvis dividera med 3 gånger 2 gånger 1 också. Och då ser jag att då får jag precis 7 fakultet i teljaren och 3 fakultet i nämnaren. Så antalet sätt att välja ut 4 personer bland 7 stycken om ordningen spelar roll är 7 fakultet genom 3 fakultet. Man kan ju då undra här, om jag nu väljer ut 4 stycken bland 7. Sjuan har jag ju med här i formen, men här har jag en 3. Så var kommer den här 4:an in i formen? Och det ser vi egentligen tydligare om vi skriver om det här på följande vis. Som 7 fakultet delat med 7 minus 4 fakultet. För då ser vi precis vad vi har här. Vi har ju en 4 och en 7:a. Så jag väljer ut 4 personer bland 7 och då har vi en 7:a här, 7:a där och en 4:a där. Och nu inser vi också att vi skulle kunna göra det här allmänt. Så det behöver inte vara just 4 och 7. Så om jag skulle göra det här allmänt, låt mig fälla in en ruta här i mitten. Om jag skulle välja ut k stycken personer bland en stycken. Så skulle jag kunna föra precis samma resonemang som jag gjorde här och komma fram till att antalet sätt borde vara en fakultet delat med en minus k-fakultet. Så med samma resonemang så får jag det här allmänna uttrycket om ordningen spelar roll.